Välkommen till Happy Rider Sportsson smekskola. I den här episoden så ska vi kika lite på vad som kan knaka och låta konstigt när du cyklar och hur du får bukt med det. Nu ska vi gå igenom någonting som många kan ha problem med eller kommer kunna få i framtiden. Och det är ju det här knakandet. Vanligtvis så kan det vara enkla medel som behövs göras för att man ska få bukt med knakandet. Och ibland så behöver man byta delar för att få bort ljudet. Här har jag en heldämpad mountainbike. Och de här är väl de som man har mest problem med knakandet. För det är så många rörliga delar. Och det är svårt att lokalisera exakt var ljudet kommer ifrån. För här kan det knaka uppe vid styrhuvudet. Men det låter som att det kommer härifrån. Eller att det knakar här men det låter från ett helt annat ställe. De vanligaste ställena som ett knak kan komma på från en cykel som är enkelt att fixa. Det är ju att styreskruvarna sitter lite för löst. Vad man kan göra här är att man kan ju lossa på dem, alla här skruvarna. Bara något varv och så kan man dra åt dem igen. Eller att man kanske behöver spänna styrlagret. Och det gör man ju med hjälp av att man lossar dem. Och så drar man åt här och sen drar man åt dem igen. Ett annat vanligt problem där ljudet kan komma ifrån, det är från den här delen. Antingen kan det vara så att hjulaxeln eller trueaxeln har skruvat upp sig lite så man måste dra åt den. Det här gör den tyvärr på de flesta modeller då hjulaxeln snurrar upp sig på grund av att man skruvar upp den i samma riktning som själva hjulet snurrar. Så har man till exempel en hjulaxel som är för dåligt smord. Därmed så blir det mer friktion mellan själva navet på hjulet och axeln. Och därmed sin tur gör att den skruvar upp sig lite. Och det behöver ju inte vara mycket den skruvar upp sig. Alltså det är bara någon millimeter och därmed så kan knaket komma. Just på den här cykeln som är en Scott Spark. Så sitter det en del här som håller fast bromsoket. Och här emellan på den här modellen så kan det bli så att det kommer in lite smuts, alltså sand, och det gör att i sin tur att det kan knaka. Så då behöver man ta loss det eller smörja upp emellan här. Och i det här fallet kan man ju spraya in lite sån här multiljus spray. Men det, vad man ska vara försiktig här är att så det inte kommer på bromsskiva eller bromsbeläggen. Då. Sen går det ju också bra att ta isär det och sen lägga in mellan lite vanlig fett. Någonting annat som kan knaka från det här området, det kan vara så att kassetten sitter löst. Det känner man ju tydligt på sådana kassetter som är delade. Just den här kassetten är ju helt fast så här kan det vara svårare att känna att den är lite löst. Sen har jag ju varit med om att knak kan komma inifrån själva navet, så kallad bodyn. Att den inte är tillräckligt smord. Och de här klackarna som rör sig inne i navet, att det är därifrån ljudet kommer. Och lösningen här är att man tar loss hjulet och så får man dra åt kassetten med hjälp av en kassettdragare. Har du problem med att ljudet kommer från bodyn, då är det ju, om du kan fixa det själv, så är det ju att lämna in den hos din cykelhandlare så kan de serva till åt dig. Att serva nav och body, det är ju inget jag rekommenderar att göra hemma om man inte är säker på sin sak. Samma problem kan ju uppstå här framme, att hjulaxeln har skruvat upp sig. Det beror ju på lite vilket fabrikat det är. På vissa framgafflar då skruvar man in axeln åt det här hållet. Medan på vissa modeller kan man skruva in den åt det här hållet. Och det betyder ju att om du skruvar in den åt det här hållet så dras den åt i samma riktning som själva hjulet snurrar. Och det minskar ju risken att den lossnar. Men som sagt, här kan du också få knak. Något annat ställe som det kan knaka ifrån, det är ju från
det här sadel- och sadelstoppsområdet. Ibland kan det vara så att själva sadelns rails, som det kallas, som går in i infästningen i sadeln, att däremellan kan det knaka. Och här kan man ju också använda en typ av spray och spraya in för att smörja upp. Det kan ju också vara här att skruvar har börjat lossna lite. Både den som håller fast själva sadeln eller sadelstoppsklämman. Så nu har vi vänt upp och ner här på sadeln och här är de här delarna som kan komma ljud ifrån. Här har vi sadelracen och här in infästningarna så kan ju eventuellt uppstå lite knak. Och även här från skruvarna som håller fast sadeln. Och här skulle man kunna igen använda en så kallad multi-use spray som du kan spraya in i de här små infästningarna för att minska ner knaket. En annan del som knaken kommer ifrån, det är ju länkaget på just en sån här heldämpad cykel. Här kan man eventuellt investera i en momentnyckel där man kan enkelt dra åt alla skruvar i den rätta newtonmeter som står på bulten för att undvika att dra sönder någonting. Och här kan man också använda multispray och kunna spraya in i de här små länkdelarna för att få bort eventuellt knak. Är din cykel några år gammal så kan det vara så att du behöver göra en service på de här delarna och byta ut till nya. Många tillverkare rekommenderar att man byter en gång per år lager och bussningar i länkdelar på sina cyklar. Här har vi ytterligare ett ställe som man kan få knak ifrån. Det här är egentligen det stället det finns många delar som kan knaka. Det kan dels vara vevlagret. Antingen kan vevlagret vara slitet eller att det inte sitter ordentligt åtdraget. Eller att man har en så kallad pressfit-lager. De här lagren är ju pressade in i ramen. Och där kan det ju uppstå något viss av knak ifall de här kopparna börjar röra sig i ramen. Du kan även också få knak att vevpartiet inte sitter ordentligt åtdraget. Och det kan man ju testa med att bara dra åt ordentligt bulten. Det kan även vara drevbultar som börjar lossna lite. På specifikt den här V-partiet så är det ju ett direct mount drev som det kallas. Den här sitter ju fast med tre små skruvar på insidan. Här har vi mer ett klassiskt V-parti där dreven sitter fast med bultar på en spindel. Det här ser man ju även på landsvägscyklar. Och då kan man gå igenom och dra åt de här skruvarna så att se så att de också sitter fast. Du kan även få knak av att dina pedaler inte sitter ordentligt åtdragna. Då kan man ta och lossa dem för att ta in dem lite och sen dra åt dem igen. Eller så att lagren i dina pedaler också börjar bli slitna. Och då är det ju bäst att testa med ett par andra pedaler så kan du se och lokalisera ifall det är det som är problemet. Du kan ju också ha problem att dina klossar börjar bli slitna eller lösa på skorna. Och då är det ju bara att testa med ett par vanliga skor så vi ser ju ifall, eller hör du ju framförallt att inte knaket kommer när du har dina vanliga skor på dig, men när du har cykelskor så knakar det. I yttersta få fall så har det varit så att knak kan uppstå genom att man har alldeles för sliten drivlina. Att kedjan inte riktigt ligger rätt an på dreven. Att det där knaket kommer ifrån. Eller att man har för slitna rulltrisser på bakväxeln. Det finns många delar där knaket kan komma ifrån. Men
Men kedja och kassett, det är sällan det kan komma ifrån. Det är ju som sagt, det är svårt att lokalisera exakt var ljudet kan komma ifrån på grund av att ljudet transporteras ju runt omkring i ramen. Det jag tycker att man kan göra det är att man följer de här stegen. Att man kör en utslutningsmetod. Att man börjar med de enkla delarna, att bara kolla så att hjulaxlar sitter ordentligt åtdragna. Att testa med skruvarna på styret, salestolpen och sen dråt. Bultar i V-partiet och efter det så är det fortfarande ett problem kvar. Då får man gå in och kolla lite mer på, ja, men är det så att det är saker som är slitna, att man måste byta vevlager och så vidare. Någonting som kan avgöra om det blir lätt eller svårt att hitta knaket på din cykel, det är lite hur länge har du haft cykeln. Ju äldre cykeln är, desto fler saker kan du ju knaket kommer ifrån. Det kan vara så att delar är förslitna. Och då måste man ju gå tillväga med att byta många delar för att eventuellt få bort knak. Men alltså har du en relativt ny cykel, du har kanske bara cyklat med den i ett år och sen helt plötsligt har knaket kommit fram. Då blir det ju lättare att börja lokalisera vad ljudet kan eventuellt komma ifrån. Tyvärr är det ju så här att det här knakandet, det kan ju uppstå för vem som helst. Det spelar ingen roll hur dyr cykel du har köpt. Du kan fortfarande få problem med knakandet. Och det är ju för att en mountainbike, det är många delar som rör sig. Och har man inte underhållit det på rätt sätt så kan eventuellt knak uppstå. Tack så mycket för att ni har kollat. Prenumerera gärna och tryck en tumme upp om ni gillade videon. Ha det gott så länge. Spelar vi in då?